är inte så noga med mina umgängen. Inte heller med vem jag släpar hem till sängen. Kanten är jag inte så särskilt fin i. Men jag är jäkligt petig med min dry martini. Så ajja bajja, rör inte min drajja. Ajja bajja, rör inte min sprit. De flesta ginsorter är okej. Jag föredrar Gilbys, Gordon eller Bombay. 6 centiliter per glas eller mindre än så blir det barnkalas. Vermouth ska man däremot snåla med. Det räcker med en matsked. En drajja ska röras, inte skakas. Luta dig tillbaka, låt dig väl smaka. Oliv, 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 oliv. Ajja bajja, rör inte min drajja. Ajja bajja, ge fan i min sprit. Kan förgifta mitt vatten, förmörka min sol, väcka upp mig mitt i natten med en ostämd fiol. Spela Carola på repeat, men mixa för fasen inte med min sprit. Jag säger ajja bajja, rör inte min drajja. Ajja bajja, ge fan i min sprit. Jag säger ajja bajja, rör inte min drajja. Ajja bajja, ge fan i min sprit. Ja, vi stoppar där.